Ja, nu är man ju så laddad så att julen, man vill bli av med julafton och julen bara komma igång. Det är faktiskt så, för det här, det gäller alla. Nu vill alla köra, det är ingen snäll. Vi har hållit på och förberett oss nu i 1,5 månad, så att nu ska det vara på riktigt. Det är ingen sån här löjligt dissande lekprogram, utan det här är äkta sångglädje. Det är ett värdigt program och det tycker jag om. Tänk dig själv, du leder en samling väldigt glada amatörer istället för blasé proffs. Det gillar vi inte, utan det här är, jag får energi. Jag är som står en vindtunnel som bara får massor till sent mig, så att det är enormt. Det vi gör är ju underhållning för tv-tittarna. Det här ska välta ur tv-rutan. Så att det kommer vara lite så här partyaktigt från Falkenberg som kommer i rutan. Och dessutom nu när vi har repeterat där nere, jag tror det har gett ännu mer energi. För folk är galna där nere, verkligen som nu så här. Liksom. De är landade. Det är som när man startar en stor turné. Det är precis samma sätt.